För att skapa en projektplan så går man in på det projekt som vi vill arbeta med, testprojektet. Och sen kan man antingen jobba ifrån projektplanen eller direkt ifrån Gantt-schemat. Vi tar Gantt-schemat så blir det den grafiska byn. Och det vi gör först här är att vi lägger till de grundläggande milstolparna i projektet. Så vilka faser ska vi ha? Klicka 2 gånger här så lägger jag till 2 milstolpar. Och den första milstolpen då kallar vi för planering. Så att planeringen ska vara färdig till ett visst datum. Och sen har vi helt enkelt genomförande som fas 2 i det här projektet. För att skapa de projektaktiviteter sen som ska finnas inom respektive fas här, för att uppnå den här milstolpen, det här datumet, vad måste vi göra då för någonting? Jo, då högerklickar vi på den och sen så säger vi, håller vi musmarkören över lägg till och sen projektaktivitet. Och då kan man säga att den första aktiviteten vi måste göra här, ja det kanske är en förstudie. Tar vi en till, lägg till och sen säger vi att efter det så vill vi göra en upphandling. Och inom genomförande, vad kan vi tänkas vilja göra där då? Jo, vi kan ju först ha någon slags design. Vi kanske vill ha lite installation. Och sen lite avslutande testning kanske. Så har vi lagt upp de grundläggande faserna i projektet, alltså planering och genomförande, som då avslutas med en milstolpe implicit. Och för att då göra den här planen lite mer som vi har tänkt oss så kan vi säga att vi börjar ju med förstudien och håller på med det en liten stund. Och det är först när vi är färdiga med den som vi vill göra upphandlingen. Och då kan vi säga att vi drar en länk då mellan slutet på förstudien och början på upphandlingen, så vi ser att vi kan inte börja med den här förrän vi har gjort förstudien. Om jag klickar på uppdatera så sorteras den om här för att det blev en annan ordning på aktiviteten nu. Så vi kan säga att först har vi förstudie, sen har vi upphandling och efter det då så ska vi börja med designen. Först efter det så kan vi börja med installationen och sen ska vi ju testa att det hela fungerar. Och så gör vi då den här grundplaneringen då för hur ska det här fördelas ut över tiden. Och här kan vi naturligtvis lägga till hur många milstolpar eller faser och projektaktiviteter som helst. Och för att på ett enkelt sätt kommunicera hur det går i projektet så kan vi klicka längst här till vänster i varje projektaktivitet så finns det ett litet handtag. Och drar vi i det så markerar vi framdrift i projektet. Så det är ett enkelt sätt att skapa en grafisk projektplan som alla i projektet har tillgång till för att säkerställa att vi har en tidshållning som stämmer med det vi har tänkt oss.